Uppgift nummer 28. När oljan från fartyg läcker ut i havet bildas en tunn hinna på vattnet som genomsnitt har tjockleken 0,002 mm. Ett fartyg läcker ut 6 kubikmeter olja. Hur många kvadratmeter täcker oljan? När det läcker ut så har vi, ser ut så här egentligen, det är inte exakt. Det är inte exakt som det ska vara rätt block. Men vi tänker väl att det ska vara rätt block då. Tänker så här. Så. Sen har vi tjockleken där då. Och sen så. Om man gör så här. Tjockleken där. Så. Och sen så. Och den här vet vi inte. Den här basen där. Men höjden vet vi. Och volym för en rätt block är stort B multiplicerat med H. Den här stort B är basens yta. Då tänker vi på hur många kvadratkilometer är det. Okej? Okay. Då tänkte jag att vi ska räkna den här då. Den här är stort B. Men först ska vi tänka på meter omvandlar vi till kilometer. Och millimeter omvandlar vi till kilometer. Hur gör vi det? Ja, det kan vara lite knepigt den här. Så har vi 1000 meter är en kilometer. Så om vi har 1 kilometer kubik, alltså kubikkilometer, det betyder att vi måste göra också den här kubik då. Därför vi måste ha upphöjt till 3. Då har vi 10 upphöjt till 9 kvadrat, kubikmeter är en kubikkilometer. Eller en kubikmeter motsvarar 10 upphöjt till negativ 9, alltså en miljarddel av en kubikkilometer. Kanske det är lite svårt att förstå den här. Vad är det för? Ja, det är A-nivå den här ju. Så jag hoppas om du satsar på A så då hoppas jag att du förstår den här. Okej? Okay? Det samma med millimeterna då. Så har vi en millimeter motsvarar ju en tusendel meter. Men vi vet att en meter är 1000 kilometer. En meter är en tusendel kilometer. Det vill säga, om vi omvandlar nu en millimeter i kilometer, det blir bara en miljon del kilometer. Eller om vi omvandlar den till grundpotensform, så har vi 10 upphöjt till negativ 6 kilometer. Så om vi har 0,002 millimeter, då har vi 0,002 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 6 kilometer då. Så motsvarar, jag skriver här under här nu då, så motsvarar 0,002 millimeter nu då, motsvarar, om vi ska flytta den här, 1, 2, 3, alltså 2, multiplicerat 10 upphöjt till negativ 3, multiplicerat 10 upphöjt till negativ 6, den som vi hade innan.
Då gör vi oss 2 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 9 kilometer. Nu har vi ju 6 kubikmeter här. Vet vi att det är 1 kubikmeter är 10 upphöjt till negativ 9 kubikkilometer. Det vill säga 6 kubikmeter motsvarar 6 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 9 kubikkilometer. Men när vi är redo med den, vi ska bara byta platsen på den här. Så har jag B, stort B, alltså bottens yta multiplicerat med H är lika med V, alltså volym. Så har jag 6 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 9 kubik kilometer B, den som vi letar efter. Och höjden, det är 2 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 9 kilometer. Så. Om vi dividerar båda led med 2 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 9 kilometer. 2 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 9 kilometer. Då har vi stort B här nu då. Ni ser det. 6 dividerar med 2 är 3. Och den här blir 1. Och sen har vi upphöjt till 3. Och sen minus 1 där så har vi bara kvadratkilometer. Så det ska vara 3 kvadratkilometer som är bottens area. Eller hur många kvadratkilometer är oljan? Ja, 3 kvadratkilometer. Mm.